Jag heter ju då Anders Gustafsson och bor här på Anders gård i Särdal, driver lantbruk. Ja. Och idag så det var på dina åkrar då som det var lite halvdag för dina polare i klubben. Ja, ja. Det brukar vi ha varje år här på våren. Mm. Lite tidigt innan det andra vårbruket kommer igång brukar vi försöka ha det. Så. Mm. Ja. Och om jag förstår rätt så blev det lite framskjutet nu när det blev lite halvkastväder i påsk. Ja, vi hade funderingar förra helgen men det var ju tur att vi inte hade det då. Mm. Så det gick för bra då, även om det var lite kallt. Så det. Och du var ute och harvade också såklart. Mm. Och du körde med den här orangea föraren. Berätta dels hur länge har du haft den och vad vet du om den? Det är ju då en Farmal M från 1950. Jag har väl haft den i en 4-5 år ungefär. Och den är köpt ny utav bröderna Zettergren på Santagård i Sennan. De hade lite lantbruk men de körde rätt mycket entreprenad också. Och vad jag har hört så har de bland annat byggt på en snöplog på den under traktorn mellan fram- och bakaxel. De har kört och plogat snö med den en hel del. Byggde en egen hydraulisk lyft på den för att höja och sänka snöbladet. Men den har du den kvar så? Nej, inte snöbladet men själva lyften har jag liggandes. Mm, snöbladet var bortplockat. Den hade stått stilla i ungefär 40 år när jag fick tag på den. Men jag har inte gjort så mycket med den. Jag har filat lite brytarspetsar och lite service och sen fick jag igång den. Mm. Och det var det här orangea skicket när du... Ja, det var den. De har ju målat om den en gång och de målade alla sina maskiner i samma färg. Var det de hade lite entreprenad? Så ja, de hade entreprenad. De hade rätt mycket bandtraktorer, Halle Chalmers bandtraktorer. De byggde mossfräsar och som de körde på mossar och odlade upp mossar och fräste. Och då blev det väl att de målade alla sina maskiner i samma färg. Så. Då hade de hade Chalmers så behövde de inte måla om dem. Nej, det stämde väl på dem så fick denna väl åka med i samma sväng. Och du har inte haft någon tanke på att du ville göra den målarna röd utan du vill ha den historien kvar så att säga? Ja, jag har väl haft en tanke men tiden räcker inte riktigt till. Och ska man måla om den så måste man ju göra det ordentligt. Och, ja. Nej. Samtidigt så är det roligt med lite historia eller så. Som det. Jaha, och dubbelmontage. Sitter du på den också? Ja. Det gjorde du inte när du köpte den här. Nej, det gjorde du ju inte. Men så var en annan bekant i klubben som också haft Farmal. Och han hade ett par sådana hjul liggande så då kunde jag ju liksom inte låta bli och sätta dubbelmontage på den. När han var axlar som stack ut och så. Så det blev ju genast mycket fräckare. Ja. Så det gör väl sig bra på denna. Mm. Och du har vev, men du har elstart också. Ja, här är elstart, ja. Ja, jag brukar inte starta den med vev. Den är lite trögstartad och då blir det lite segt med vev. Så det känns lite onödigt om man har elstart också. Ja. Nytt batteri fick jag kosta på den. Mm. Och nya framdäck har jag satt på den. Men annars är den som när jag köpte den. Mm. Det var väl nya bakdäck på den när de har ställt undan den väl. För de är ju inte mycket slitna. Men sen hade den ju stått på sock länge så den är lite skumpig när man kör på väg. För de, det är inte helt jämnt. Nej, de är inte helt runda. Mm. När jag köpte den så saknades drag på den. Eller de hade byggt ett eget drag, mycket kraftigare var det. För de hade kört någon dumpersvagn med den. Ja. Mm. Men jag ville ju ha den original så att säga. Så jag letade upp det jag hittade och så fick jag tillverka lite delar också. För
på det original så att säga. Ja, och hur går den och hur går den i motorn och hur är den att köra? Ja, jag tycker den går mycket fint och trevlig traktor att köra. Lite skillnad mot det moderna du använder dagligdags. Ja, det är ju stor skillnad. Och det är ju lite roligt med dem. Med den skillnaden tycker jag. Är det ett pågående projekt eller känns det som att nej, men det är perfekt nu som det är? Eller? Vad tänker du om det? Ja, jag är väl nöjd nu som det är. De traktorerna jag har, jag vill ju att de ska fungera, att de ska gå att använda. Och det gör den. Så jag är väl rätt så nöjd för tillfället. Sen om jag får mycket tid någon gång så visst så finns det väl saker att förbättra kanske. Men just nu är jag nöjd med den som den är. Så det. Vad har du? Du hade lite fler traktorer sa du. Du nämnde det. Vad har du mer i din samling? Ja, ska ta det från början. Så den första jag köpte, det var en Porsche Standard Star från 62. Så det var den jag skulle ha refsagården med. Och sen råkade det bli en Deutz FL3. Jag har fastnat lite för alltså traktorer som inte är så vanliga. Lite roligt då. Och sen min farfar, han hade en Nuffield. Och det har jag gamla bilder på när pappa kör med den och tröskar bland annat. Så då tänkte jag att då ska jag ha en sån. Och då, ja, så vi lyckades ju hitta en sån Nuffield. Fotogenare, han står här bakom. Så. Sen har jag någon Algeier, en 133. Jag har väl en i delar också egentligen, så någon gång kanske det kan bli två. En T25 finns här också. Det var en i närheten här som ville sälja den och den hade gått på den gården sedan den var ny. Så då blev det den. Också en Ferguson 35 blev det ju då som det var den första traktorn jag köpte eller körde med. Det var den som också var ute och... Ja, den var ute här med dubbelhjul. Och sen har jag en Ferguson 65 också som har gått här i närheten. Så den har jag ju sett när jag var yngre eller så. Den användes. Så den köptes ny till den gården. Så för några år sedan fick jag köpa den. Så. Ja, kul. Då blev det den. Och sen har jag en BM 36 också. Som för tillfället är utlånad till svärfar. Sen har jag också två Farmal EMD 50 i delar kan man väl säga. Eller? Det är väl framtidsvision att få ihop en av de två. Ja, just det. De kommer från samma ställe som dubbelhjulen kommer därifrån. Aha, också. Okay, okay. Han som hade dem fick platsbrist. Och så undrar han lite om inte jag kunde hysa dem. Ja, men då kan jag köpa dem av dig, sa han.